Polisen i Göteborg jagar en liga som stjäl tobak för hundratusentals kronor. Coop Sisjön söder om Göteborg är en av butikerna som drabbats. På övervakningsbilderna syns hur tre maskerade män med motorkapar lyckas få upp det skåp som innehåller cigarettlimpor och stockar med snus. Stölden tar bara några minuter, sedan flyr de i en svart Range Rover Sport. Pågående. Jag videofilmar dem så gott det går. Detta är en Range Rover. Den kommer nu att sticka ut på Sisjövägen. Sisjövägen mot Högsbo. De kör också ifrån väktaren som försöker hänga med. Känner du igen de här männen eller har du sett den aktuella bilen? Kontakta polisen.